helt tysta. Oh my god. Ja. Hur mycket är klockan? Så vi kan få fram om en timme. Och vi har skrivit shoppinglista. Vill du visa din shoppinglista, Eva? Ja. Mm. Ska ni få vänta? Jag måste bara skriva. Vänta. Eva, ska vi se shoppinglista? Här är lite av min shoppinglista. Jag har skrivit upp det. Och pappa har skrivit upp jättemycket på mobilen och så. Vi är på Ullared, va? Ullared är gult. Nej. Är inte det blått? Är inte Ullared blått? Det är blå text. Jaha. Jag trodde det var blått. Alltså helt blått och sen gult text. Alltså, då har de gjort om. Vi ser Ullared, ja. Mm. Det är blått och gult. Ja, då har vi ju 34. Om du ska kontakt med Anna Matilda på 8831. Ja. Jag filmar så du vet om det. Åh, vad nice. Titta. Kudde med Anna har 60 kronor. Nej, 69. Ja. Det var jättefint här. Hallå, Ebba, vi går för... Kom. Men var så den kolla hela vägen då. Ja, oh, jag ska inte svara. Vi är leksakerna. Ullala, en sån här bok. Den var väl Ulla. Vad nice. Lå. Stressboll, var hittar den? Den var lå. Det här. Åh, jag vill till stressbollarna. Vad fan är detta? Skit i spänn. Alltså, jävla liv. Alltså, nu har vi gått ifrån... Hallå, nu har vi gått ifrån dem. Nu vet vi inte var de är. Vi kanske ska ringa, va? Ja, snart 900. Du sa 10. Nej. Ja, det är det. Nej, det har inte. Ja, vi har handlat på oss lite och så är det under också. Så. Haul. Jag tror att haulen kommer upp innan. Vem vet, för detta kommer inte bli en sån plus-haul. Det är vloggen inte så lång. Men vi har inte kunnat så mycket för det är så himla många folk. Ja, här var det ganska lugnt nu. Bara det kommer hela drösen komma. Om ni inte vet var vi är. Är vi vid? Sjusigt Ullared. Hjärtan också. Och vi försöker inte prata så högt när vi filmar. För att det är lite pinsamt. Nu har jag bara börjat köpa i mig. Åh nej. Jag är klar vilka hemsliga byxor. Jag vet inte om ni ser mig. Majskruka är jättegott. Den här? Ja. Fast vi måste ju hitta var den har stått. Ja. Vad fan. Hallå, vi måste längre ner då. Eller det här. Ja, det borde det. Nej, men titta. Det känns som vi är inne på inredning nu. Ja, här var vi skojar. Mm. Jag ser att var den är. Hoppfull vagn och hoppfulla kollar. Kolla klockan är. Och klockan är 14.36. Ja. Nu ska du inte springa i dig. Ja.
inte lönt att springa i. Vänta, har pappa swishat? Ja. Ja. Men Ebba? Ja. Detta är vår kasse, det är vår kasse. Ja. Detta är min. Ja, men vi åker tillsammans. Nu sitter vi och väntar på vår mamma och nu när vi har gått lite på. Men, ja. Vi behöver gå tillsammans. Men vi tänkte göra en här och det har varit skitlånga köer. Ja, köer till maten, köer. Kassan, köer för att komma ut där. Så måste vi nu köra ut. Ja! Shit, vad klibbiga de. Det var det jag. De här var mycket goda än vad de brukar. Ta den på dig. Mm. Jag tar två. Det är din nya skap. Alltså jag gillar att du håller typ för. Där. Nej, det gör jag inte. Alltså vem åker till Ullared? Alltså kolla.